Det ser bra ut för den svenska ekonomin inför hösten. Det slog första vice riksbankschefen fast när hon talade om Riksbankens prognos under förmiddagen. Vår bedömning är att svensk ekonomi utvecklas allt bättre och vi ser framför oss en tillväxt för hela 2015 på nästan 3 Riksbankens inflationsmål på 2 har inte uppnåtts sedan 2011. Och Under året har Riksbanken köpt statsobligationer och sänkt räntan flera gånger för att få fart på den svenska ekonomin. Fortfarande ligger inflationen kring nollstrecket. Men Riksbanken menar att det är viktigt att räkna bort effekterna från räntesänkningarna. Men när man tittar på inflationen med konsumentprisindex så påverkas det också av våra egna räntesänkningar under det senaste året. Om vi rensar för våra egna räntesänkningar så ligger inflationen i dagsläget runt 1 och Vi räknar med att under hösten här så får vi en stigande inflation och når 2 runt årsskiftet. Men efter räntesänkningarna innebär de extremt låga räntorna också risker. Exempelvis att bolånen blir billiga och bostadspriserna trissas upp. Vi är mycket oroliga för utvecklingen vad gäller hushållens skuldsättning och vad gäller bostadsmarknaden. Vi bedömer att det behövs flera olika åtgärder för att få en fungerande bostadsmarknad. Inflationen är en viktig parameter inför avtalsrörelsen som drar igång under hösten. Nästan 3 miljoner arbetstagare i Sverige påverkas av hur det går i de kollektivavtalade löneförhandlingarna. Men avtalsrörelsen är också viktig för inflationen. Blir det inga löneökningar så blir det ingen inflation. Och för Riksbanken är det av största vikt att inflationsmålet anses trovärdigt. Alltså, inflationsmålet är ju en viktig del i pris och lönebildningen i svensk ekonomi och det har varit det under en lång period. Så att vi är ju angelägna om att visa allmänheten, och marknaden och arbetsmarknadens parter att vi är på väg att nå inflationen på 2 procent.